Börjesson, Eriksson. Och det här är bara en spegel. Så ni vet. Det är bara... Jag vet att det gör det. Det var allt för idag. Jag kör lite det som ni vill vad jag ska göra. Kan ni skriva här. Fast prenumerera gärna. Och gör tumme upp. För då blir verkligen jag och min kompis jätteglad. Till och med för min Stikerbot-film som Lo och jag har gjort tillsammans. Här har det inte så mycket på Stikerbot-gubbarna. Här har det mest bara på spegeln. Den där spegeln. Fast, hej då.